inspirerar mig till en liten sjuk visa, den enda av det slaget som jag har skrivit. Den handlar om de olyckliga människorna Kjell och Annabelle. Nere vid stranden går aftonen mot natt. Svallvågen fräser och månen lyser matt. Men vid ett fönster i torpet en bit uppe på land sitter en man med en strumpa i hand, oljar pistolen och gråter lite grann. Annabelle, Annabelle, varför dröjer du ikväll? Åh, Annabelle, Annabelle, skynda dig så är du snäll. Aha, jag förstår varför du gick och la ditt hår igår. Oj, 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 Annabelle, Annabelle, tomt är nu ditt cykelställ. Åh, Annabelle, Annabelle, du får bort på dans ikväll och lämna dig kvar ett brustet hjärta i en kar. Men genom skogen där cyklar nu en tös, trampar från logen som elden vore lös. Fast de har Stockholms orkester med kungen på twist, trampar hon hem som en tävlingscyklist. Ty hon har upptäckt en maska på sin frist. Åh, Annabelle, Annabelle, öppnar dörren med en smäll. Se Annabelle, Annabelle, krutrök stänka blod och mjäll. Du nyss när det small så dog din fästman både knall och fall. Oj, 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 Annabelle, Annabelle, ser sin strumpa i pastell. Och Annabelle, Annabelle, ger sin källens skopa skäll till slarver till kar. Det var mitt allra sista par. Det är väl ändå världsrekord, va? Ta kräpnylon till vapenvård, va? Och jag som skulle dit igen och dansa lätt och twist och gen. Rej, rej. Det är klart, alltså man måste ju försöka förstå henne också. Alltså jag menar, det är ju inte så festligt att komma jagande till dansbanan i raggsocker, eller va?